Jag vill bjuda välkomna ikväll till Tage Valmö dem Inge Sørensen och Sanna Johansson. Just well. Ja, så här var det här klassiska ingen Sanna Johansson och Hanna mannen Inge Sørensen. Sanna är det gosse är det över ända bry café paradis i havn ikväll. Café paradis i havn. Det var ju inte några paradis men ända havn till Det är inte störst. Det är inte någon som ändrar i havn som innan vid Rastväg och kommer färja. Så är det inte någon som är heldig som ändrar innan vid ett öde här. Men i havn bönnöjs, det här ser man inte stora. Jag är norrger och är värre norrger. Ja, här ska jag göra. Men Inge, hur ser du så här? Vad är en klackskinkare av Vidjan i havn när vi går? Det finns det. Och Sondar, han älskar vi i havn. Det vet jag. Vi såg inte honom. Han ska säga att det var det där. Det största som är att det kommer att hamna. Det är det. Nu har tid några veckor vi är vid och i Faxens röd, inte görs när vi är fyr. Hur ser det här vid röd till inte falsk någon sån här? Hur ser vi att uppleva det? Det är otroligt till att från att vara ja, känner ett synder och så från att vara blir jag känner på en sån luttland fytta medpacka som kom i Faxens röd. Prata jag ser att jag som inte älskar och jag hatar det är sushi. Och jag ser att jag älskar väckra kött och gott breja. Tant med passen, det görs mer nästan till ja, populärer än vad jag inte är. Så att... Ja, Inge, hur ser du att uppleva det här vid Faxens rätt? Jag tror att det är populärer. Ja, det är alltid. Nej, det är fantastiskt och... Ja, man sa ju politikerna regerar bara när vi lagt mig över och kvar det. Alltså, kallade det för en skräpesändning. Ja? Men jag vet inte, det här var så uppenbart att det var en god skräpesändning. Ja? Och jag syntes att det är Rosalnek folk som har ringt till mig och sänt mig mejl. Med en annan var det en pensionister som är rätt stora viring för som ringde till mig att den första sändningen. Och jag sa, nu ska jag ha en ordentlig i skideball. Ja? Så jag är helt ånden, men han säger, helt förbannat gott inte. Kör av motoren. Simpelthen. Det här var så görs det ändå. Hur satt ditt hjärtla var vi i sändningarna i Röver? Ja, jag blev uppringd av herr Hensen. Spurde om jag kunde bli vid en sändning. Så säger jag, det kan det gott. Men så säger jag att det är sex sändningar. Så också, sex? Ja, oh, nej, no, det är sändningar. Det var bara roligt. Det var inte det att det var... Och... Jag ser att jag är vi och jag alltid funnits att släga. Man är norrinker och jag vill älskar att vara norrinker. Och jag ska se det kan säga att det är inte som sitter här. Han är ju en liten norrinker och jag tror att om man ser att han kommer med fuckel och om man kommer med sore så han är mitt mittlen. Ja, snäcka då. Nej, jag sa inte. Så tack jag att jag är inte att han kommer ur norrinken eller ur sore. Det som inte säger ur havn. Det är kanske under vattnet sådant som inte vattnet går. Inge, hur svarar vi till här? I bästa hållna kan du göra att vara vi just i sändningen och säga jävla vad är vi? Nej, bestämt inte. Jag hade också alldeles stått lite spännande. Jag släpper sig sådana meningar. Och först när jag tar den första sändningen vi är, då blev jag lite klockare av mig själv om det. Det är helt ganska nu är jag. Alltså nu har jag verkligen att tracka i rum allt. Men det kom så ner i hjörnet. Ja, man kan inte släda värre. Vi har sett det här som faktiskt är allra flest gånger huxa. Alltså om religion och allt det här som vi är via kvällast av. Alltså simpelt en försida milt. Alltså. Religiöra, gröna bananer och alla ställen och allt det här. Det är simpelt en, det är köver dagligen. Alltså. Så du ombor en av fjöld? Vi ombor absolut en av fjöld, ja. Och det är bara ung och gammel och hula och vad det är. Som huxa akkurat på samma sätt som vi. Det har vi funnit det av i alla fall. Nu ser jag det inte akkurat som det är. Hur ser det så att det är att det är sommart nu? Hittar det? Så vant. Man kan vara sin egen och sin där solglaver. Det kan man vara. Och jag har alltid funnits att man ser så vant till att ta man och man spurter om och spurter om. Så säger man, hur också man ska fan säga nu? Så säger man, kör man att funnits det. Och allt som jag har sagt, det var ju rätt. Det
Ta vojt det att Norge ser angår när jag skaft. Ejon, passar ju. Det passar. Det passar. En jukus chatter så jag det efter sjön var på någon ett löj eller vem man så vet. Ja, alltså ja, ta första sen jag fick en sån chock där man ser. Det var ska så äckligt då. Du tar tag upp så flända vi du kämpa all salen ikva. Men jag vill man mena det som man säger. Jo, det är väldigt spännande och helt så är man på sig i raska kvar för. Det är alltid. Alltså det gänger kvar sändning är lukas som bättre. Det blir bättre och bättre att ta in. Men hur ser du att du upplever att du har känt dig för Jon Inge? Är det brått nek så att du kan svira sig sändningarna? Jo, jag har alltid varit nog känt rörarna. Nej, anker säger jag var berukt av, men nu är jag berömt. Det passar gott. Så han har gått att du upplever att du har känt dig. Det har några sälj upplevelse. Inte frukt. Halt. Ja, sidan. Det sidan. Jag tror alltså så lite mer pastisk ska ge mig så sent han. Han är halt och tror nu är så var ju eller så student så för vi ut dans så var ju och så kommer in där man ser hatran. Hatar han. Kom här, kom äpple klämma vill och mossa vill och kroster och alltså halt otroligt alltså. Jag ber att han mer pastisk ska vara så populär. Alltså inte kör vi över och inte han får inte kläm. Han har ingen chans. Och så åter till att vi har haft fantastiskt. Här är 15 folk för Hötarvisten. Här är min arbete. Se det här och hitta det. Ja. Tack för det. Du tog gärna en stol där, va? Yes. Och till er och åter till att allt det gav i Hötten i färgen ända av Hötarvisten. Så inte, det är du har ingen chans. Men så när han hämtade så i Sore, ska du köpa synkjøs, nej? I Sore? Sore, ja. Så här var damer som måste säga, bara unga damer och gamla konder, så han har ett maj i sig att här. Att du nämnde om pedagoger, men att om man är bäst i pedagoger, det är det pura rätt du. Så att du har klämt om måste från en gammal omme, det är finaste. Ja, så på scenen synkjøs, gud har det vommen och god vid kväll. Tack, att vuxbyt kåkaj. Simpelthen.